Välkomna igen till Half-Life 2. Och vi blir jagade av gubbar. Nej! Spring! Halleluja! Halleluja! Stäng dörren! Jag tror han kommer dö. Spring! Snälla, klart jag kan springa. Han räddar mitt liv. Och när de har kommit in. Hoppa. Och burkar. Tackar. Vad skjuter ju. Jag tror jag har skott. Alla skjuter på mig. Upp. Upp så här. Nu springer man. Ner. Hoppa. Spring. De får ju ut efter mig. Då ser man ju typ klättra på. Spring! Nej, jag ramlar nästan igen. Hur springer man? Spring! In i huset! Okej. Okay. Jag tror man kommer fortsätta. Okej, okay, det kan ju... Nej! Vem är det här? Dr. Freeman, I presume. Jag fattar du. We better hurry. Okej, bra. Tack för att rädda mig då. Varför har ni mig ett vapen? Då kan jag ta dem vapen. Nej. Aj, de hade ju bara stannat där och slå saker. I don't think it occurred to him that you might not have a map. Men... Han går in i... Ett, nummer fyra heter... Nej, det gör jag inte. Alltså, så rit med mig så där, gå! Jaha, så gör man så jag går. Born. Administrator. Don't get my dad started on Dr. Breen. Yeah, I wish I knew. He gave me a hold. He gave me a hold. Decent. Varför backar du för? Måste det? Du kan väl titta var det går först innan du bara backar. Hallå? Funny you showing up on this day in particular. Jag kan inte trycka på knappen. Jag vill ha en låda. Eller burk. Eller vad fan. Barrel. Ja, du behöver inte backa. Låt mig komma förbi då. Han är så där igen. Dricka, tackar. Vad fan, kan inte bara slå sönder den istället? Oh, and by the way. Jaha. Nice to finally meet you. Jaha, jag trodde jag skulle ge mig en dricka. De hoppas inte. Ja, den här låter jag väl vara där. Kan jag göra det igen? Yay! Ja. Inget hände, men vad fan? Ja, det funkar. Jag vet inte vad det är. Hej. Okej. Okay. Har du en katt? Är det där blod? Det är en jävla djurplågor, vad fan? Blod i den där. Vad är det för? Hej! Vad fan glor hon på mig? Så är det förstäckligt med konstig min. Jag tror man misshandlar en katt eller något, för det är blod i den här.
Det är kanske en hund också. Men, eller hund istället för katt. Men. Men dricka. Men vad fan, ska du putta på mig? Hallå? Ja, den har väg i hår. Okej, jag drar sig in i sladdorna kanske. Vad står det här? Jag kan inte se. Jag kan kasta sönder in data. Jag kan spela Minecraft. Bra, men då. Spela Minecraft. Nej, det funkar ju inte. Jag bara pratar. Turkey, hej Turkey, är det en turkey? Nej, jag vet inte. Go, go Turkey, whoa, yay! Jag kan inte klappa mina händer på det här spelet. Oh, tack, jag såg något coolt i det här rummet. Men jag väl tror jag vill ta det där. Vad finns här? Lite saker. Kan jag ta det där? Woo! Oh, yeah. Jag tog på mig den typ direkt. Det var lite coolt. Vad fan? Åh, det var coolt. Jag kan ha till en kamera. Jag kan zooma in. Jag har ännu mer saker på mig om det där. Jag är typ som Iron Man. Nej, jag kan inte skjuta. Tack, bus! Gjorde inte det ont? Räterna, vad händer? Jag hör något konstigt. Var är Turkey? Jag behöver jävla ett vapen. Jag vill kunna skydda mig för. Du, vad är det där för? Det är en bild. Han är säkert här någonstans. Vänta. Nej, oh, jag ser han. Där. Där. Där igen. Ta kort. Oj. Oj, jag tycker. Här har vi gubbarna. Ditt ex där. Vem kan det vara? Men, vänta, det där är jag. Det är Gordon Freeman, det är där. Vet inte jag vad det är. Åh, förlåt, jag kommer. Vad är det där för något? Why don't you position yourself near the panel over there and wait for my word? Isaac, are you there? Vad händer med så här? Kan jag döda den eller kan jag typ så han dör? Var kommer den där? Okej. Oh, jag kan se till den. Va? Va? Nej, jag vill inte. Va? Jag vet inte hur du menar jag skulle göra där. Vad händer? Oh,
jag trodde du var död. Jag önskar att du var död egentligen, men... Good job, Gordon. Throwing that switch and off. I can see your MIT education really pays for itself. All right, Bonnie. Your turn. Gee, thanks. Gordon, as soon as you're finished, we'll send you to Eva. Let's go and eat. Not a moment too soon. To space! No. Nej, hallå. Var är vi? Vad händer? Det är han. Vad händer? Vad är det? Vad är det? Nej! Åh! Jag kan inte! Jag kan inte röra mig! Åh! Åh, sluta ta kort på mig! Sluta! Jag vet att jag är kändis eller något. Jag försöker mörda mig då. Men, vad fan behöver du veta för mig? Jag trodde Turkey var min vän. Mr. Turkey som. Denna saken, jag kallar den för Turkey. Jag vet inte varför. Jag gör det nu. Det ser ut som en Turkey. Oj, sluta. Det är jobbigt. Jag får massa... Men sluta ta kort mig, sluta. Här var det. Men vad ska jag? Varför? Nej, vad ska jag? Jag springer. Men jag fattar inte vad jag ska. Tyvärr. Vad ska jag? Seriöst, nu får det vara nog mitt kort. Det har redan tagit kort. Vi behöver inte ha mer. Men kanske ska jag göra något här under. Åh, i är flashlight. Åh, här ska jag in. Öppna. Open sesame. Okej. Loading. Självklart. Okej, nu jobbar. Åh, hej. Hey, Gordon. Hjälp. The Citadel's on full alert. Vad är det där för något? Get out of City 17 as fast as you can, Gordon. Take the old canals, right? They'll get you to Eli's lab. It's a dangerous route, but there's a whole network of refugees and they'll help you if they can. I'd come with you, but I gotta look after Dr. Klein. Jaha. Oh, and before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa. Oh, tackar. Good luck out there, buddy. You're gonna need it. Här är mitt vapen. Det är bra. Fast, vänta, det dåliga är, jag måste sluta videon här. Som du gillar, subscriba, gilla eller kommentera. Om ni vill jag skriver mer av sån här, eller något sånt. Så, hej då!